Det finns mer än 5 miljoner personbilar i Sverige. Därför fastnar vi väldigt ofta i trafikstockningar. I stan kör så många till arbetet varje dag att man inte längre kan tala om att köra. Krypa stämmer nog bättre. Ändå började det här med transporter på hjul så bra. Hjulet uppfanns i Europa och i Nordafrika för cirka 5000 år sedan. Först hade man hjul som bestod av träskivor. Sen byggde man hjul med ekrar och då blev hjulen mycket lättare. De gamla egyptierna använde hjulförsedda vagnar. De här urgamla bilderna visar de första stridsvagnarna som drogs av hästar. I andra länder hade man släpvagnar som drogs av kor. Och nu är vi framme vid en viktig punkt i den här filmen. Vagnar har i alla tider använts till att transportera två saker. Människor och material. Under tusentals år har det inte förändrats nämnvärt. Utöver mängder av asfalterade vägar så finns det nästan överallt på jorden även vattenvägar. Floder och kanaler i olika storlekar. Och på de här vattenvägarna färdas alla möjliga typer av båtar fram och tillbaka. Till exempel såna här varutransportfartyg. De kallas också inlandsfartyg. Vid de största floderna når transportfartygen fram till havet. Där lastar man om till stora havsgående fartyg. Varorna transporteras i stora containrar. Har du någonsin tänkt på att alla containrar har exakt samma mått? De är lika breda, lika höga och lika långa. Det är för att man ska kunna frakta containrarna med olika transportmedel över hela världen. Mycket praktiskt. Ja, transport är det vår film kretsar kring.